Här i basketen så har vi fått två stora profiler med oss här under dagen den här torsdagen. Det är Elin och Frida Eldebrink som är här. Första gången ni är här på Sportsheart. Berätta först och främst, ni har precis nyss haft lite frågestund med barnen och sådär. Hur var det? Ja, men jättekul. Ja, jättekul att få vara här och delta i det här lägret och se hur det funkar och få träffa många barn som älskar idrott. Så att, det är något som jag verkligen brinner för. Men jättekul. Det var kul att få frågestunden här med barnen. De hade väldigt många bra frågor och tyckte vi fick till ganska bra svar också, så det var kul. Vad skulle ni säga är det viktigaste som man ska tänka på som ung, som barnen är i den här åldern? Vad ska man ha för mål och så vidare? Ja, men jag tror det är viktigt att ha små, lite mindre mål när man är lite yngre. För att inte satsa allt för hårt på en gång, utan när man är ung så vill man ha möjlighet att kunna utöva flera idrotter. Så att lite mindre mål och köra lite kortsiktigt, det tror jag är viktigt. Ja, och när man är yngre så måste ju glädjen finnas också. Det måste ju vara roligt för att man ska fortsätta och orka köra och fortsätta. Så jag tror att det är en viktig del också när man är yngre. Vad är en bra kompis för er? Nej, men en bra kompis är omtänksam, ärlig med en. Ja, vill du tillägga? Ja, men självklart så snäll som jag vill vara. Det är väl absolut den viktigaste. Liksom. Ja, men snäll och omtänksam. Och, ja, hjälpa varandra, det är viktigast. Ni båda har ju varit med och vunnit, ni har varit med och förlorat. En lång karriär som sagt som ni har bakom er och har framför också. Varför är det så viktigt att just kunna hantera och vara med om de här båda detaljerna? Ja, men jag tror att det ger en liksom lite perspektiv också, att det inte alltid handlar om att man bara vinner, utan det kommer faktiskt motgångar också. Jag tror att det ger en ett bra perspektiv på helheten, liksom, att det växer någonting av den där motgången och oftast kommer det en framgång efter det. Och, ja, det är väl det som är hela grejen med idrott, liksom, att det ska vara både och. Så. Ja, precis. Det är ju liksom, man vinner och förlorar. Och måste lära sig att kunna hantera de här förlusterna och vända det mot något positivt. Att liksom växa av det och lära sig av sina misstag och kunna förbättra dem för att sen kunna vinna. Mm. Ni började karriären tillsammans. Har ni något sånt här mål om att avsluta den tillsammans också i samma klubb, kanske Södertälje? Ja, men det har vi. Absolut. Så tanken är ju att vi ska komma tillbaka till Södertälje och avsluta karriären där. Det är det. Nu ska jag släppa er så ni kan få spela match med alla de här barnen och ungdomar som har väntat på att ni ska komma. Ja, yeah. Tack. Nu är jag klar. Nu kör vi. Många tre poängare. Yes.